I detta nu så håller WHO på att sammanställa resultaten av sina undersökningar i Kina om hur coronapandemin allra först uppstod. Mm, det finns fortfarande flera mysterium om när, var och hur den här pandemin började. Hur länge kan viruset, det coronaviruset, som alltså heter SARS-CoV-2, ha funnits och vad kommer efter detta? Nu har vi med oss Björn Olsson som är professor och överläkare för infektionssjukdomar vid Uppsala universitet. God morgon, Björn. God morgon. God morgon. Ja, Vet man hur länge just den här virustypen har funnits? Ja, den här virustypen har ju funnits i flera tusen år hos fladdermössen. Antagligen. Mm. Men den här till, som utlöste Ja, alltså när den tog sig över till människa. Och Det måste ha skett någon gång under senhösten 2019. Mm. Så introduktionen till människa gick sannolikt ganska snabbt. Mm. Och då, gick det, då, hände, då var ju det som hände att det, de här djurmarknaderna de är ju så stora experimentverkstäder där man ska studera hur olika virus hoppar från djurart till djurart. Till djurart. För att man har en, alla möjligheter för en perfekt storm. Mm. om man säger så. För Där har du fladdermöss, man har myrkottar, hundar, man har katter, man har kaniner, man har råttor fåglar Människor. Och människor, som är den absolut vanligaste djurarten. på det är ju alltså jordens näst vanligaste däggdjur. Mm. Idag. Det ska man komma ihåg. Det ska man komma ihåg. Och då får det en skuld, och vanligast är? Råttan. Av men, ja, men, de större däggdjuren. Ja. Mm. Men, men där gör alltså viruset ingen distinktion på däggdjur, utan man hoppar vidare? Ja, alltså hos flass, så funkar viruset. Då lever viruset i en symbios med fladdermusen. För Fladdermusens immunsystem accepterar den här typen av virus. Mm. De har ett urgammat immunsystem som liksom har gått i tandem med olika virus. Så Fladdermöss har flera tusen olika typer av sars-liknande virus. Som de inte är påverkade av? Överhuvudtaget inte alls. Och Det är en analogi då med influensavirus, där exempelvis vilda änder, simänder, är bärare av alla influensavirus, utan att vara sjuka av dem. Även influensa är samma typ av sjukdom. De kallas zoonoser. Så, och även våra gamla virus, som, som vi kallar humanoser idag, eller antroponoser alltså sådana sjukdomar som har haft hos människor ganska länge... Mässling, röda hund, kikhosta. De är från början djursjukdomar som har blivit introducerade i samband med den agrara revolutionen, för allting från 5 till 10 000 år sedan. Ja. Men man, man, man har kommit fram till att det då kom från ett djur. Ja, det, man har ju hört en massa teorier om ja, att det ska skapat sitt ett labb. Ja, och... Nej, nej, nej. Det, nej. nej, nej, nej. Det, behövs labb. det behövs inga labb för det här. Utan Man hade det perfekta labbet och man hade omständigheter som gjorde att man överhuvudtaget inte hade kontroll på någonting nej. där. För på de här djurmarknaderna så är det ju kroppsvätskor av alla möjliga slag som cirkulerar. Plus att det passerar igenom en stor mängd andra djur, då, mm. både sådana djur som kan plocka upp det och vara såna här mellanvärdar eventuellt. Då. Och där har jag en egen liten favorit. Många har ju pratat om myrkotten, de ja. pratar om ålar och sådana saker. Men min favorit tror jag är hund faktiskt. Jaså? Ja. För, att det, för det första springer de omkring rätt mycket jyckar på de här djurmarknaderna och de slickar ju i sig allting och de äter ju upp och ett, och... ett lik av en, av en fladdermus, mm. eller rester av en fladdermus som man får i vingarna av. Man vet att hund är, kan bli smittad av det här viruset och är en effektiv bärare av viruset. Mm. För De gillar ju också att slicka på oss människor väldigt mycket. Och sen, precis, och då får hunden det ner i magen, i magtarmkanalen. Hundar har en liten otrevlig ovana, de slickar sig själva i baken. Just det. Och sen slickar de oss i ansiktet. Mm. Jag menar, alltså det, man kan ju mm. tänka sen, om man nu ska göra en sån här liten trolighetssmittskedja. Nu ska vi inte döma ut alla hundar i Sverige för det här utan det är ingen större fara. Men, men du menar, för då har viruset av allt att döma, först levt i fladdermusen no. den går via hunden till människan, Det kommer inte från fladdermusen direkt till människan. Det kan det också ha gjort. Okay. Men det är väldigt få av de här sjukdomar, zoonotiska sjukdomar, som har, du har en direkt överföring från värddjuret till det djur som är finalen, om man ja. säger så. Rabies är ett sånt virus, exempelvis. Det går inte med några mellan mellanvärldar, utan det. Där, där är det från hund eller fladdermus direkt till människa, mm. i och med att du blir biten. Då har du en direkt överföring, så att säga. Mm. Men det är ju flera olika teorier. Alltså vad, vad vet vi då egentligen ja, om vilket djur som kan vara orsaken ja, alltså, det, man, det jag, jag tycker att man kan med... Allra, allra, största sannolikhet, på gränsen till visshet, säga att det här är ett fladdermusvirus. Men just vilken fladdermus det var, fladdermus 0 kommer vi aldrig hitta. Nej. Och vilken grotta den kom ifrån, det kanske vi kan hitta så småningom. För då kanske vi hittar, om man nu gör studier i olika fladdermusgrottor eller där fladdermusbor och studerar de här virusen, så kanske man plockar upp ett och annat sånt här virus som man ser, det här är nästan, nästan identiskt med Mm. sars-cov-2. Mm. Men om man också vet ja. att det liksom framkom på en sån här typ av marknad, ja. vad kommer det få för konsekvenser? Ja, förhoppningsvis att man inte tar in vilda djur och djur samtidigt. Mm. Och att man har betydligt större, alltså rigorösa bestämmelser. för att det här är inte bara, vi, ska inte, vi ska inte peka finger åt Kina hela Nej. tiden utan det här är någonting som finns på en mängd områden kring ekvatorn alltså på olika världsdelar. det finns i Sydamerika Nordamerika det finns i, i Asien det finns i Afrika de här marknaderna med man tar in, alltså vilda djur man tar in. Mm. Och det är inte nog med att det är ett hälsoproblem det är dessutom ett problem för den biologiska mångfalden för man utrotar djur effektivt Just. på det här sättet. Mm. Men nu när vi vet om, då, så gott som på, på gränsen till visshet, vet om ja. att, det, att det kommer från fladdermus och att det är de här vilddjursmarknaderna ja. som är boven i dramat, det är där den perfekta stormen ja. sker. Mm. Hur kan vi använda det nu för framtiden? då? Ja, stäng djurmarknaderna. Det är nummer ett. Ja. Men, men är de är ju redan vi... igång på sina håll? Ja, ja, Jo, de har öppnat upp igen, för ja. det är en gammal tradition. Ja. Men framförallt med att man har biosäkerhet på djurmarknaden. Att man inte blandar djur hur som helst. Att man inte djur ställer djuren på varann. Ja. Att man har en fågelavdelning, att man har liksom separerat. <hör> Oj, ni fick jag hosta. Ja, ja. Den ja, det är, är extra dyr. jobbig under en, under en pandemi. Ja, Om och och ja. vattnet där hjälper. Du får, du, du, ja, ja, jag kan precis. passa på att ställa nästa Men. fråga. här. Var, ja. Vad händer härnäst? Då? Alltså liksom, Äm... Vad är nästa stora grej? Är det en, en ny sars-variant? Ja, är, är det, det där, en... Alltså, det där ja, det är en 10 000 -fråga, verkligen mm. man, man ska klart för sig en sak att det är bättre att hitta pandemierna tidigt. Ja. Alltså, det, det är mycket, mycket billigare att övervaka djur av olika slag. Alltså husdjur, tamdjur, eller husdjur, tamdjur, slash tamdjur mm. Mm. vilda djur och människor att det är tre stora enheter som samsas på den här jorden. så att säga mm. och Lägger man pengar på övervakning kanske man kan hitta ett par problematiska virus som man tror skulle kunna bli nästa ja. pandemiska virus. Och då kan man sätta in motåtgärder. Så all sån här övervakning och motåtgärder är otroligt mycket billigare än att ta hand om konsekvenserna av en pandemi. Mm. Så vi har egentligen en ganska bra chans nu att kunna chans. förhindra Absolut. framtida pandemier? Det har vi definitivt. Ja. Och idag kan man ta ett prov på morgonen och man kan i princip i realtid få svar på exakt vilket virus det är och hur arvsmassan ser ut hos det viruset under samma dag. Mm. Och det är helt unikt i världshistorien. Men en sak vi kan slå fast är att det här kommer inte vara den sista pandemin. Nej, så nej, nej. Vad är nästa stora grej? då? Kommer det att vara ett coronavirus? Kommer det att vara någonting annat? Jag tror på? det kommer att komma en influensa. En, en ny influensa. Som kommer att påverka oss så här pass så mycket? Så det ja, en är det en ny influensa? Det finns 144 olika mm. varianter av influensa, A-virus, ute i naturen som mm. cirkulerar både mellan vilda djur men även tama djur och de knackar hela tiden på dörren. Men är det så att vi får en introduktion av en helt ny influensa någon som vi aldrig någonsin har stött på, då är det ett scenario som kan bli väldigt väldigt otrevligt. Oh. För då har vi, då, influensan har en tendens att, till skillnad från coronaviruset, slå väldigt brett. Och ja, vi hade en, en ny introduktion för hundra år sedan av influensavirus under spanska sjukan, mm. och de som i huvudsak dog under Spanska sjukan, det var de mellan 20 och 40 år. Mm. Där låg de största dödstalen. Och det var alltså över 50 miljoner människor som mm. dog. Ja, vi hoppas att du har fel i, i framtidsprognosen. Men ja, det, vi är om, om kom, det är inte frågan OM pandemin kommer, utan NÄR. de kommer. Vi har chans att faktiskt göra någonting åt det. Mm. Och innan det, är det dyker upp. Vi får ta med oss det. Tack så mycket. Drick lite vatten nu. Och vi ska byta ämne.